Ja, men de ligger på olika fasta ställen. Du försvinner. Vi kan väl se hur det verkar. Så vi kanske ska sen göra så att du tar avstämningen och så. Hon skulle väl komma nästa vecka med. Ja. Ja. Eller hur? Det var bättre kanske. Var det många privatplaner? Nej, det här man inte. Nej, det behöver jag göra. Jag ska nog göra lite ljusare. Man tar det också, om man har lite gråare så är det ju, om man tar det ljusare så smälter det ju in mer. Och vi får se. Ja. Ja. Så idag är jag väldigt platt. I år. Ja, det är rart. Ja. Ja. Ja, det är, ja, vi går ju fram så om man säger fars, fast vi går fram. Ja, det är längre fram än bak. Det är lugnt. Ja, precis. Sen är det alltid när man gör ordning själv så blir det lockigt. Jag ska hålla till ett in på nu. Jag ska möta upp programmet för lunchen. Ja, det. Ja,
Hon var ju helt förstörd. Alltså. Hon sa hon kommer gråta varje dag. Kommer gråta varje dag. Det går ju det också. Ja. Det är ju jobbigt för mig, fast det säger jag inte rent ut heller. Jo, jag säger att det är jobbigt. Det kommer jobbigt för mig med honom. Att hon ska vara ledsen. Ja. Nej. Nej, fast det är väl det. Ja. Du vet ju hur det är hemma. Alltså. Ja. Ja, men... Ja, det tror jag. Ja. Ja, det låter det. Det ska ta på det. Men vi hörs väl senare. Ja, hej då. Mm. Hej. Detsamma. Hej då, hej då.
om cirka 5 minuter så kommer vi till Nässjö. Då var det Nässjö nästa. Vi kommer in på spår 4 och blåste in på vänster sida i tågets färdriktning. In about 5 minutes we're arriving Nässjö. We're coming into track 4 and that means exit on the left hand side of the train.
över Krösa tåg mot Vägerid. Spår nummer 8, 9 minuter över 11. Och ska man vidare mot Jönköping blir det västtåg från spår 7, 11 och 16. Thank you.